framförallt, hon ser barnen. De är individer. Hon ser dem. Hon bekräftar dem. Bejakar olikheterna hos barnen. Den här genren har mottagare med hälsningsfraser. Jag vet, vi visste inte riktigt. Vi kunde inte passa in det på någon. Vad säger ni om det här? Vi tror att det är brev för att det ska vara mottagare, datum och röd. Jag jobbar mycket för att de ska bli små entreprenörer. Och det handlar om att de ska veta sina förmågor, hur de kan utvecklas och vilka strategier de kan använda. Då säger jag så här, att en röd tråd, ja. Och jobba mycket för att de ska själva kunna gå vidare. Kunna följa instruktioner som är skrivet på olika sätt. Vad säger Sebastian? Saga. Saga, ja. Då tar vi nästa genre. Jag jobbar mycket utifrån matriser, kunskapsmatriser i alla ämnen. För att visa var eleverna ligger exakt och vilket steg som är det nästa. Vilket gör att det blir också en drivmotor för dem, att de vill ju komma till nästa steg hela tiden. Och fastän det här är berättande texter så går det att använda samma stegring i kunskapskraven. Och det funkar väldigt bra och det har ju blivit en enorm drivmotor för dem. De vill så gärna och det är en lycka för dem liksom att jag har med det här nu liksom, och gå tillbaka och kontrollera. Vad har jag med från matrisen? Och så tittar man om man vill jobba om eller bearbeta om något arbete för att komma ännu längre i matrisen. Sen gick jag till affären för att köpa kassmat till katten. Jag döpte honom till Tussis och så åt vi glass. Slut. Och då får man som höra på ens berättelse och få lite inspiration och som döma hur man själv tycker. Och sen får man läsa upp sin och sen är det några andra som får döma hur man tycker ens text är. Jag tycker det är bra för hon lär oss mycket och hon tar mycket på allvar. Hur är Linda som lärare? Fantastisk. Hon kan lära ut sina många saker. Hon lär ut sina viktiga saker.